En av våra tittare fyller 40 år imorgon och han önskar sig en video om currykyckling. Jag funderade ett tag på vad vi gillar för currykyckling här. Han ville ha husets recept. Och har vi något husets recept? Nej, jag vet inte så noga. Vad vi har olika favoriter olika tider och just nu så gillar vi chicken tikka masala. Det är ju en brittisk, alltså engelsk rätt från början. Det är inte en indisk curry. Väldigt få curry är väl indiska. De flesta är väl från kolonialtiden då man liksom hittade på den här blandningen som heter curry powder, currypulver i England. Curry betyder mer currygryta skulle jag tänka mig. Den här curryn har flera gånger röstats som den mest populära rätten överhuvudtaget i Storbritannien. Och det är ju fantastiskt med en sån exotisk rätt att den har blivit nästan som en nationalrätt. Man vet inte riktigt var den kommer ifrån. Det kan vara... Ja, den kommer nog knappast ifrån Indien även om det finns snarlika curryrätter där. Utan man tror att den kanske har skapats av en pakistansk kock i Skottland. Alltså varken i England eller i Indien. Och det är väl en gissning lika bra som någon. Så här kommer vårt recept på chicken eller kyckling tikka masala. Och så får vi säga grattis till Daniel. Jag ska väl säga något om curry också innan vi sätter igång med matlagningen. Currypulver är nog ett engelskt påhitt. Curry finns i Indien men bara i form av currygryta. Och den krydda man har i är garam masala. Det är liknande innehåll i den kryddan. Jag har gjort en bild här över kryddor som vi hade hemma som kan ingå i curry eller garam masala. Det är alltså en väldig massa olika kryddor. Det är tiotals olika kryddor som kan ingå i båda de här blandningarna som görs på olika sätt av olika tillverkare. Några saker brukar ju vara fasta. Skillnaden mellan curry och garam masala är kanske att curry är gul därför att den innehåller gurkmeja. Båda innehåller spiskummin och chilipeppar som karaktärskryddor. Och sen i currypulver så är det ofta lökpulver, ingefärspulver, vitlökspulver. Det har man nog inte i garam masala vanligen därför att det tillsätter man som färska ingredienser. Men annars är de väldigt snarlika och därför så har vi gjort så att vi använder vanlig svensk curry och lägger till lite grann sådana smaker som vi tycker att vi vill betona i curryn. Har man garam masala hemma som man gillar så ska man använda den. Jag har prövat ett par olika sorter och inte riktigt faller för någon av dem. Men jag gillar verkligen den här svenska curryblandningen. Eller brittiska eller hur man nu ska se på den. Så vi börjar med att göra en kryddblandning med curry i basen. Som vi sedan använder för att krydda hela den här rätten. Både den marinad vi använder till kycklingen. Och den sås som är grytbas. Och liksom huvudsakliga smaken i grytan. Så har vi en kryddblandning som vi har gjort själva med färsk vitlök och ingefära, curry och kanske något annat som vi får gå in på närmare. Vi börjar med att göra den för den behöver man först av allt. Kryddpastan gör jag på currypulver, ingefära, vitlök. Och så lägger jag till lite spiskummin och fänkål. Det är för att jag gillar de kryddorna. Det är inget nödvändigt alls. Det gula är det nödvändiga. Och det vita är det som jag har lagt till här i texten. Jag hade en rejäl matsked curry. Det tar man lite mer om man vill ha det starkt. Och lite mindre om man vill ha det svagt förstås. Sen kom det i spiskummin och fänkål som är mina favoriter.
Och sen visar lite grann hur man skalar en ingefära. Man skrapar med en sked bara, så brukar det gå och få av det värsta. Och så får man väl putsa lite med en kniv. Sen river jag den grovt på ett grovt rivjärn. Det står i alla recept finriven, för den är ganska fiberrik den här ingefära. Men jag garanterar att ingen kommer känna något om man river en grovt. Och det sparar 9/10 av arbetet. Det är ganska hopplöst att riva den så där fint. Det går precis lika bra med de här lite grövre bitarna, tycker jag i alla fall. Här ser ni de här lite grövre bitarna. Och det är väl, ja, kanske någon matsked. Det kan vara lagom till den här kryddpastan som ska sätta smak på hela rätten. Och det lägger jag i de här torra kryddorna. Och sen tar jag itu med vitlöken. Och där skär jag av toppen och botten. Och så kan man trycka till lite med kniven så lossnar skalet lätt. Och sen tar jag de här klyftorna och pressar dem. Det är också enklare än att riva dem. Det står ofta finriven i recepten. Men återigen, det här ska koka rätt länge. Och ingen kommer att märka de här bitarna i slutresultatet. Så, då är vi färdiga med det svåraste av allt, kryddpastan. Då ska vi bara röra ihop den och den blir ju så här lite halvtorr. Det är både fuktiga och torra ingredienser. Och den ska vi använda både i marinaden och sen i kryddningen av grytan. Sen ska vi göra en traditionell yoghurtmarinad. Den använder man om man ska göra tandoori-kyckling. Jag har gjort den här curryn utan att göra den här marineringen och bara steka kycklingfiléerna på vanligt sätt i en stekpanna. Det går det också, det blir utmärkt. Man kan göra en kombination, man kan göra den här marinaden och steka dem i en stekpanna. Men vi väljer att grilla dem i en ugn så att de blir lite brända, som tandoori-kyckling brukar vara ibland. Ni ser här i förteckningen vad vi har i. Petar ur citronkärnorna, salt, citron och hälften av currypastan. Och sen rör man ihop det här till en smet som får bli den marinaden som man använder till kycklingen. Så här ser smeten ut när man har rört ihop den och jag använder en tallrik. För jag tycker det är praktiskt när man ska marinera de här kycklingarna. Man ska smörja in dem med den här smeten. Då bara lägger man dem i den här. Och sen är den väldigt praktisk om man ska ställa den i kylen också. För att behöva marinera kanske några timmar eller över natten. För att ta smak av marinaden. Då är det väldigt praktiskt att ha dem på en tallrik. Det får bra plats i våran kyl i alla fall. Får man bättre plats med bunke så tar man det förstås. Ja, man vänder dem här i marinaden så att de blir indränkta allihop. Och sen ska de alltså ligga ett tag i det här. Så att man gör det först och så gör man currysåsen under tiden medan de här marinerar. Har man bråttom räcker med någon timme. Och om man vill att de ska ta mera smak så ställer man dem över natten. Det sägs att de möras av den här yoghurtmarinaden också. Det vet jag inte om det är riktigt sant, men det är många som påstår det. Sen när det här är färdigmarinerat, då är det dags att grilla de här. Och jag gör det på aluminiumfolie på en lång panna i ugnen. Man kan göra det på ett galler också, men det är faktiskt mer praktiskt att göra det på en aluminiumfolie och vända dem i halvtid istället. Det är mindre disk på det sättet i alla fall. Och de ska väl gå en 5-10 minuter. Jag ställer dem 10 cm under grillelementet på hög temperatur i ugnen. Och då ser de ut så här efter 5-10 minuter. Man måste hålla ett öga på dem. Och när de börjar få såna här lite lätt brända partier, då är det dags att vända på dem. Ni ser, de lossnar jättefint ifrån den här aluminiumfolien. Jag har inte smort den alls. Och så får de gå en vända till på andra sidan. Och ni ser, då blir det bränt det som är på folien. Men kycklingbitarna ser fina ut. Och de fastnar lite mer nu när det är kladdigt på aluminiumfolien. Men det går lätt att få loss dem här också.
Sen är det dags att ta itu med själva grytbasen, liksom såsen som är runt de här kycklingbitarna. Som är själva curryn kan man väl säga. Vi fräser ett par lökar strimlade i smör. Tillsätter vår kryddpasta. Det som är kvar, alltså den halvan som är kvar av den här pastan. Krossade tomater, vispgrädde och smakar av. Löken har vi strimlat och fräser som sagt i smör. Den får väl gå en 5-10 minuter på medelhög värme. Den ska bli genomskinlig och den får gärna ta lite färg. Men det går bra även om den bara blir mjuk. Så här ser våran lök ut efter 10 minuter. Och då tillsätter vi 2 matskedar tomatpuré. Tomatpuré blir också god av att fräsa lite grann. Så att den får gå med någon minut eller 2. Vi rör ner den i löken här. Ger ju fin färg också. Och sen har vi våran fina kryddblandning. Jag skriver pasta men det är väl inte riktigt korrekt. Det är ju en lite halvfast blandning där. Mer som grus. Men det fungerar väldigt bra, jag lovar det. Det ser lite konstigt ut men det fungerar jättebra i den här grytan. Och vitlöken och ingefäran får gärna fräsa någon minut. Alltså i den här pastan får gärna fräsa någon minut det också. Det ger lite mer smak åt de här kryddorna. Sen häller vi på de blöta ingredienserna. Vi tittar med ögonmått. 2 deciliter ungefär passerade tomater. Som blir en del av basen i den här grytan. Och sen häller vi på lika mycket grädde. Ungefär 2 deciliter. För att ge mjukhet och lite sötma åt det här. En del kör med en stavmixer eller en vanlig mixer för att få den här alldeles slät, den här såsen. Men vi tycker att det är trevligt med de här små bitarna. Vi hade slut på grädde så vi fick öppna en ny förpackning här. Man kan alltså göra den här väldigt slät, den här såsen. Och en del tycker att det är själva charmen att den är så mjuk och fin. Men jag tycker att det är trevligt med de här lökbitarna och tomaten. Lite grova tomaterna. Det blir en väldigt mjuk och fin sås ändå. Och jag tycker det kan vara trevligt med lite beståndsdelar. Men det får man tänka efter själv hur man vill ha det. Vi smakar av den här såsen. För det är själva grytan som... Ja, den här såsen ger ju smak och så åt alltihopa. Och den får gärna koka ihop lite grann. Blir den för tjock får man ju späda med lite vatten. Och så smakar man av att det är en curry som smakar som man vill ha den. Vi ska lägga i bitarna av kyckling som har svalnat nu efter att de har gått i ugnen. Och vi skär dem i så stora bitar som vi tycker är lagom att ha i våran curry. Man kan ha andra ingredienser också. Lammkött smakar utmärkt i den här curryn. Så att det här är en bas för... andra curryrätter också om man vill. Men det här är chicken tikka masala som den görs i England. I alla fall på vissa ställen. Det här är väl ett standardrecept kan man säga. Och sen medan det här blir varmt så passar vi på att göra ett tillbehör som ska serveras alldeles nygjort. Det ska inte stå och dra tvärtom. Det ska vara knaprigt och fräscht. Och inte dra ur en massa vätska. Vi gör en liten kryddblandning med salt, cayennepeppar och spiskummin. Som vi mortlar mest för att vi har hela spiskummin. För att har man mal spiskummin behöver man inte alls mortla. Vi blandar ihop de här kryddorna och skär en gurka i stavar. Eller rättare sagt en bit gurka. Och sen pudrar vi över våra kryddor. Det blir jättegott och det blir dekorativt. Och sen ja, lite svartpeppar brukar man ha på också innan man droppar över citron. Lite svartpeppar och någon matsked citron. Så är det här klart att ställa fram på bordet direkt och äta till sin curry. Vi har lagt en symbolisk liten klick ris på tallriken.
Vi vill visa att man kan äta det med ris också. Men vi tycker att det blir extra fantastiskt bra när man äter naanbröd till. Så att köksmästaren har bakat naanbröd som ligger ljumma och nygräddade där i bakgrunden. Vi tycker att det ger en extra dimension till den här rätten. Det är väldigt gott med det här naanbrödet till curry. Vi har video på baket av naanbröd som inte är så komplicerat alls. Men den här videon skulle bli för lång om vi tog med det. Så vi gör en separat video av det som kommer snart. Hoppas vi. Lite chutney blev det till också där på kanten av tallriken. Och sen är det bara att låta sig väl smaka av det här. Det här är ingen curry man står och lagar till vardags så där. Det tar ju tid allt det här. Och man kanske vill laga den någon gång när man har gäster som man vill imponera på. Men den är också väldigt praktisk att laga till många. Alltså om man ska laga till 10-15 personer så är det här väldigt praktiskt sätt att laga en fantastiskt fin curry på. Lagar man till färre kanske man får frysa in det, gjorde vi. Så har vi curryrätter framöver här också. Och det är jättetrevligt att ha i frysen. Tack för idag, så hörs vi snart igen. Hej så länge.